Det var typ så här. Fast det blir ju vad man gör det till. Ja. Med tanke på allting som jag har gjort för dig och liksom ställt upp för dig, så tyckte du att det var okej att liksom så här dumpa mig på Snapchat. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Idag sitter jag här med min friend Andreas. Tja Andreas. Hej. Kul att du kunde komma hit. Och du har ingen aning om vad vi ska titta på idag. Nej, jag kom precis från mitt jobb i Luleå. Gick på semester idag. Så det är ett bra sätt att börja. Nice. 6 veckor ledigt på. Nice. Hoppas ni har en härlig söndag. Det vi ska kolla på idag är i alla fall hemliga beundrare. Mm. Vet du vad det är? Nej. Om ni tycker om såna här videor så får ni gärna redan nu tumma upp videon. Och har du inte prenumererat den så gör det, eller hur? Jag heter Mattias, går sista året på gymnasiet och festar ganska mycket. Du är som en bonde som är bondsökerfru. Var det inte? Han är så här rik. Ni kanske vet det, ni vem jag menar. Skittrevlig kille som är bondsökerfru som alla tjejer har varit kär i. Fast jag tycker att han ser trevlig ut. Men nej, men i början han kom åkande så glad. Jag har ju haft ett förhållande, men jag gjorde slut för jag orkade inte. Jag kände att det är... Man är ung en gång så det är liksom roligare att bara fucka ur och kul. Ja, om jag skulle måla upp en drömtjej, då skulle jag säga alltså, om det är så här, rätt nice så här, alltså, bra boobies liksom så här, liksom aktiv, bra fit kropp så här. Och... Jag vet inte, han känns inte jätte bright. Nej, han känns inte bright. Nej, jag gillar hur han ska beskriva sin drömtjej. Och han beskriver stora bröst, vilket ja, det kan vara kul. Nej, men det var kul. Ta bort det där. Jag vet inte varför jag sa så, men det var roligt. Han beskriver alltså stora bröst och allt sånt där. Han säger ingenting om personligheten. Nej. Och det tycker jag är dåligt av honom. Okej, okay, men man tycker så, men man kan ändå formulera sig på ett snyggare sätt. Här man, ja. Jag bryr mig, han släpper allt. Han bara, ja, det här. Nej, exakt. Och positiv, det är grejer. Jag är här idag för att jag ska bjuda ut mitt ex Mattias. Och jag vill att han ska veta att jag var inte klar med vår relation, även om han var det. Varför vill Josefin träffa Mattias igen? Hon känns helt annorlunda. Hon är kock. Hon ser proper ut. Hon ser inte ut som en som vill fucka ur som Mattias. Ja. Rent initialt tycker jag att hon verkar vara betydligt mer proper, mer down to earth. Mm. Mer snäll och trevlig. Om jag skulle få ett ja idag så skulle det vara en sten som lättar från mitt hjärta. Hon och Mattias har varit tillsammans. Mm. De har gjort slut. Hon vill bli tillsammans med han igen. Hon vill träffa fucka ur mannen igen. Ja, nej, det kommer ju inte gå så bra, tror jag. Nej, jag tror inte heller. Jag skulle nog säga att jag är lite småkär i Mattias. Han visade mig att liksom... Om... Jag förstår ju ändå. Alltså, han ser bra. Han ser ju så klämkäpp ut. Han kommer. Men sluta! Man bara inte öppna munnen ser nu. Ut som en, oj, en trevlig kille. Alltså, där vi har stoppat nu så ser han ut som en James Bond-skurk. Det ja. Där ser inte trevligt ut. Alltså, just inte alltså hur han ser ut, men hur han som liksom... ser ut så här. Du är fin, Jossan. Han gjorde så att jag fick ett värde, liksom. Och vad är drömscenariet då? Ja, att det blir vi två igen. Eller att vi kan försöka i alla fall. Alltså, det bästa som skulle kunna hända, det är väl antar jag att man drar hem till någon och jappar. Inte fan vet jag, så här. Vi får se. Ja. Så han jappa alltså? Som att, med... Jappa, alltså. Idka samlag. Jag är skor. Alltså, han säger det här i ett program. Vad ska hans släktingar säga? Vad ska hans eventuellt levande farmor och farfar säga om det här? Ja, men fan, han vill bara jappa. Han vill bara jappa. Alltså... Snälla. Han säger så i ett program. Det är nog illa att vara med i det här programmet. Mm. Men att sen säga så. Är du? Nej, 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 nej. Han kan inte rädda det här, alltså. Alltså, det är liksom... Jappa, alltså, knulla. Jag vet inte. Han verkar ha någon form av lättare... Nej, skål dig med. Jag vill ge han en stor bamsekram. Jappa Garris, mannen. Jag har aldrig hört det. Jag får. Nej, Andreas, kom igen. Det blir bättre. Han sa jappa en gång för mycket. Ja. Okej, men jag är nära nu, känner jag. Ja, jag förstår. Jag ber om ursäkt. Jag har inte sett den här själv. Så jag... Alltså, jag har ändå mycket respekt ändå till en person som tar ett steg och faktiskt vågar vara med. Så det är jävligt alltså, vågat gjort. Så det ska bli askul att veta om det här. Då var man ju besviken när det är hon. Han kommer bli asbesviken, tror jag. Han kommer bara, det var mitt ex med, men man kunde jappa en gång. Jappa, fan. Kom igen. Jappa på mig, tjänare. Fett att jappa dig. Hej. Fan. Jappet. Inte så, det var ingen japp idag. Jappet försvann. Fan. Stackars pojk. Hej.
Hej, hur är det med dig? Ja, det är bra. Själv då? Det är bra, det är bra. Det är alltså jag som är din hemliga beundrare. Ja, precis. Han såg ju glad ut. Över. Han ser alltid glad. Han ser glad ut när han knivhugger en bäver. Men det känns som en person som aldrig får le. Han ler ju. Tio, det är bra grejer. Ja, det är bra. Det är kul om det. Hur känns det då? Nej, men det känns bra. Jävligt bra faktiskt. Vad fick dig anledningen till att göra det här? Jag tänker så här, alltså, han har ju lett hela tiden fram till nu. Ja. Det är det första tänkte jag säga också. Ja, det är sant. Han har slutat le nu. Det var inte jag som ville att det skulle ta slut mellan oss. Nej. Nej. Så därför valde jag att bjuda ut dig idag. Ja. Det var ett bra sätt för att visa att jag verkligen tycker om dig. Det är fan respekt ändå att våga ta stegen då och göra allt det här. Det är fan. Ja. Det är modigt. Det är just fin och ni är en jättesnäll person, så här, alltså ansvarstagande och tänker på en och vill liksom att man ska må bra och liksom ha det bra. Men det är hans mamma som är, alltså, hon vill ha en, det är som att hon har tappat sin son lite grann. Ja, det känns typ så. Sin lilla busung jag har flygit ur nästet alldeles fort. Vi var ju jättebra vänner innan vi blev tillsammans. Mm. Och sen nu kanske vi inte är så bra vänner längre. Eller vi har ju liksom inte träffat så mycket. Nej. Alltså. Så det har varit mycket jobb, mycket fester, mycket festande, så det är... Det var ju, alltså, det var mycket jobb, mycket festande, så det är... Ja, så är du in i en och annan pilsen har det blivit, har du? Ja, det har det, ja. Jag har inte riktigt så här haft tiden. Jag har fullt upp. Mm. Jag vet faktiskt inte hur det känns just nu. Det känns konstigt, på något sätt. Jobba, kröka, sova. Nej. Jag ska tatuera in på bröstet. Jobba, kröka, sova, repeat. Men jag har skrivit min. Jobba. Vad står det? Jobba, kröka, sova, repeat. Ja. Jag vet inte om du ska göra likadant. 200 000 likes på den här videon så gör jag. Nej. Det känns inte som han. Jag vet inte. Det känns som att det är en annan person som sitter där än den jag känner. Jag saknar den här relationen. Alltså som, för att även när vi var tillsammans så var vi fortfarande jättebra vänner. Efter vi var typ ihop så kändes det så här... konstigt och stelt liksom. Alltså det var typ så här. Fast det lite... blir ju vad man gör det till. Ja. Damn, she pissed. Alltså, det här kommer aldrig bli något. Ja, vi ser, det kan vi haft fel för. Allt vart jobbigt. Det vart med ett måste. Bara, nu måste jag träffa tjejen. Det är så här, måste. Det var ingen liksom bara kul nu ska man träffa tjejen. Det var liksom så här, det var som att gå till ett jobb. Men du kunde ju liksom ha sagt det. Ja. Och liksom ställt upp för dig, så tyckte du att det var okej och liksom så att... Alltså armarna i kors, han kollar inte ens på honom, han tycker minst att han tar om i sin drink. Han sitter som ett förhör, alltså han kommer hem sent på kvällen, ja. Hans mamma tänder lampan och säger, var har du varit Johan? Ja, exakt. Han bara, ja men vet jag, jag har bara jappat Jan, jag har... Det är exakt så. Hur ser det ut som det? Det är exakt den feelingen på den här bilden. Det är det, ja. Att dumpa mig på Snapchat och sen inte ens kunna ringa mig. Vänta, wow! Vänta, vi måste spola tillbaka för nu måste vi lyssna här vad hon säger. Med tanke på allting som jag har gjort för dig och liksom ställt upp för dig, så tyckte du att det var okej att liksom så att dumpa mig på Snapchat och sen inte... And den jäveln skrattar! Kolla, han skrattar ju! Alltså, bara en sån grej gör slut på Snapchat. Du ska aldrig någonsin träffa en människa någonsin. Nej, varför vill hon träffa honom? Det tycker jag är lite omoget när man ändå... Jag är ganska omoget av mig. Ja, men du är snart vuxen. Men alltså, jag tror jag var full och var mina polare så här och var skitless och bara orkade inte med henne. Så jag bara drog iväg en snap, bara det är över liksom så här. Så... Vilket monster. Monster! Usch, tjejer håller borta från den här killen än så länge tills han har vuxit upp. Ja, och blivit en vuxen man. Nu är han en liten skitung. Vad tycker du om honom? Nej. Nej. Det var en bra sammanfattning. Det är en ung kille samtidigt. Jag menar, och han har ju ingen intresse alls i att ha någon förhållande uppenbarligen. Han vill jappa och han vill lycka. Sen Gary. Gary tror jag betyder tjej. Okej, han vill inte ha en. Han vill inte ha en Gary. Okej, nej. Vi är ute på djupt vatten här. Vi kan inte allt för många slangor. Lol vet jag vad det betyder. Lol, ja, just det. Ja, men du kunde ju typ ha ringt och sagt det. Som normala människor, eller typ träffa mig och prata om det. För det har du ju fortfarande inte gjort. Ja, det är så jävla långt igen Köping alltså. Så den vänskapen och den relationen vi hade, den betydde ingenting för att det var... Jo, för men, att du var tvungen att ta bilen i en timme. Jag orkade inte, jag var lätt. Varför sitter hon kvar? Om jag var hon hade jag ställt mig upp,
kanske kasta drinken och glaset i pannan på honom och dragit därifrån. Jag hade absolut inte suttit bara, men varför gjorde du så? Och varför vill du inte ta bilen till mig? Gå! Ja, men det ser sig någonting annat det här också tror jag. Det finns nog vi inte ser. En kring kanske helt annorlunda nu de två själva. Nu är TV där, hans polare med sist, han separerade med tjejen via Snapchat med alla polare med. Nu ser alla han här också, han har fått för sig att det här är en häftig figur att vara. Det kan vara det också, han kanske är jätte annorlunda. Lite dock jäklig Mr. Hyde om du vill. På andra sidan. Det kan vara ja, så. Men jag hoppas det är så. Kanske hon sa det dum i huvudet. Jag kände just då bara att nej, jag orkar inte så jag... Jag bara gjorde det. Jag liksom, tänk inte, bara gör. Han skryter typ för hur han gjorde slut till personen som han gjorde slut till. Ja, han fattar inte själv heller det tror jag. Han är dum i huvudet. Han verkar jätte clever. Jag känner att jämfört med mig så är du jävligt seriös. Så det är väl typ där jag känner att vi så här skiljer oss lite. Du är typ så här 35 i sinnet och jag är typ 13. Ja, jo. Han vet det själv i alla fall, det är ju ett framsteg. Klockan och lys av. Mattias tycker jag. Det ska gudarna veta. Alltså ni är helt dumt. Låt oss säga det där. Alltså nu. Ja. Sitter såhär. Det funkar inte att bara festa hela tiden. Jag tycker det funkar skitbra. Men när man inte festar då jobbar man. När man inte jobbar då sover man. När man inte sover då festar man. Tatuera in det. Ja. Där har vi det. En till tatuering. Jag kör den på låret tror jag. Ja, jag kör den på låret. Vilken citatmaskin jag gör med här. Jag tog hit dig här idag. I hopp om att... Ja, på det här sättet liksom, att vi faktiskt skulle kunna ta en diskussion och prata ut om det som har varit. Men du har nog rätt i att jag är vuxen och det är inte du. Så. Ha det så bra. Oh! Du, jag fick fan rysningar. Grym tjej! Ja. Grym tjej! Och gud, jag hade tappat all respekt för henne om hon hade bara, men vill du försöka igen? Men hon bara, bla bla bla, men du är ett barn, jag är vuxen. Fuck off. Jag tror att, i och med att hon reagerar som hon gör nu, så tror jag att som vi sa tidigare här att han är nu annorlunda än bara hon. Och så när någon kompisar är där så är det många. När folk är där och någon ser det blir en helt annan person som är lite tuff och lite kul. Så han är säkert kanske en jättefin kille när han är kanske lite osäker kanske kan vara. Ja, han är ju, man borde vara osäker. Jag kommer inte leta någon fin sida hos honom. Jag tycker inte om honom. Jag släpper alltså bara en liten jag tycker inte om såna här människor. Och så är det bara. Han har säkert sina fina sidor också. Det var ingen han visade i det här avsnittet i alla fall. Alltså jag har varit lite chockad ändå faktiskt. Jag har varit säkert lite så här besviken och sur. Men ja, det är som det är antar jag. Hon andas ut, hon bara äntligen slipper igen. Nej, jag fattar inte så att de här var tillsammans överhuvudtaget ens från början. Nej. Att det varit en sån här grej förstår inte hon heller. Och han var ju väldigt svår att förstå på alla sätt. Ja, han var, alltså han var omogen och barslig. Barslig betyder typ barnslig och svamlig. Och det var han. Så skulle jag beskriva honom. Hon var mogen, kanske inte den... Jag vet inte, men hon känns ju kanske inte som världens roligaste. Men det kanske hon är. Men hon var ju pissed off på honom, förstår du? Ja. Man blev inte glad av det här avsnittet. Nej, det var ingen kul utan... Det var som... Ja, jag vet inte. Nej, jag håller med Andreas. Det var barsligt som du säger. Det var barsligt. Jag håller med. Ja, men hörni, det var den videon. Glöm inte att tumma upp den om ni vill se fler videor när vi reagerar på hemliga beundrare. Och har du inte prenumererat så gör hemskt gärna det. Så får ni ha det så bra och tack Andreas för att du kom hit. Tack. Nu drar vi. Tack.